Martin Nilsson, född 1993. Har gjort 26-82 innan. Som sitter utan sin värld. Bästa på Martin är Joakim Q Hammarlind. Personlig rekord som ligger på 82. Ser ut att vara en bra form. Kom igen, Joel. Stabil växling av Joel. Nilsson håller upp farten här på bröstningen. Tidigare är sådär här på sådär här. Sen går det på Joel, han har hört farten att känna igen. Extra på Joel, Jesper Björk. Kom igen Jesper, inhopp, halvtårna fjärde bästen för året. Bra växling. Bra upp 55, långt under. Jesper personer är kvar i 25. 8, 12, 59. Ser ut att gå upp på 10 på 52 här. Kom igen, Jocke. Extra för Jesper, Jocke på någon mer. Ska vi se här. Han personer är kvar i 25. 24, 80. Kom igen, sista strid, ge fria. 10 sekunder kvar. 1.41 just nu.